Om jag nu hade haft polisbricka så hade jag då åkt dit, för du har ju inget ljus på. Ska gå på traktorkonsert. 150 kronor. Oj, holy macaroni. Den lilla vita saken här, det är Gizmo. Och han vill lite pissa. Han vill bara vara med på bild. Men det är som skvalpar. Skulle jag kunna tänka mig, Nils. Ja, nu var Nisse färdig. Seto. Alla är seto. Det gillar jag. Du har hamnat i ett kollektiv. Yeah.
traktor och Bo Isaksson på 49. Sven-Åke Johansson, brigadinspektör. God dag. Vi har suttit där bakom. Tack.